En film i samarbete med BRIS. Brödets rätt i samhället. Det är en sång om en liten brödbit, brödbit. En liten bit bröd. Det här är sången om en liten brödbit, brödbit. Två små bitar bröd. Mellan dem ligger flera bitar bröd, bit, bröd, bit. Så vackert på rad. Alla ligger om tillsammans i en påse. Bröd, påse. Och påsen är glad. Men när Peter och ska ta sig en smörgås, Peter, hela påsen han tar. Men han knuffar bort den första lilla brödbit, Peter, den blir ensam kvar. Men vad är det då för skillnad på en bit och annan bit? Kan den ena smaka brödbit och den andra smaka kotter? Är ju ändå bakare av en och samma deg. Nej, tycker jag att vi är löjliga. Kom igen då! Rock and roll! Vill ni smaka lite bröd? Ta en bit! Åh, tack gärna, svara farbror, ta en bit! Men vad är det här för bajs? Första biten, inte nice. Alla vet att första biten smakar strumpa. Aldrig är det någon som tar den brödbit, brödbit. Fast den är nummer ett. Lika illa är det längst bak i påsen. På påsen. Det är inte rätt. Så vill ni smaka lite bröd, ta en bit. Oh, så trevligt, svarar tanten, ta en bit. Sista biten, lille vän, lägg tillbaka den igen. Alla vet att sista biten smakar köttfärs. Kanske verkar slutet sorgligt för vår brödbit. Brödbit. Den som aldrig försvann. Men i varje påse finns det ju två stycken brödbitar. Så de har ju varann.